Hulda Brolin sitter och skriver vid sitt skrivbord. Vem skriver hon till? Vem tänker hon på? Är hon hemma i sitt barndomshem Ramsta i Sköldinge? Där delar hon hushåll med sin syster Lotta och sköter telefonstationen i gårdens lillstuga. Huldas far, Lars Gustav Brolin, är Sköldinges första affärsman. En driftig karl som startat med 2 tomma händer. Utöver Ramsta äger han 2 gårdar till och ett handelsbord. Senare tjänar han stora pengar på att bränna brännvin. En av hans handelsbekänter är August Gabrielsson. Ingen kunde ana att han skulle komma att gifta sig med Hulda. Hon är inte ens född då. August är en äventyrare och går istället snart till sjöss. Under olika namn som August Spencer, August Schmidt seglar han på olika fartyg. Engelska, tyska, svenska, ända till Melbourne i Australien. När August väl kommer hem till Sköldinge gifter han sig till slut med Hulda. De får 2 barn, Elias och Tore, som föds kring sekelskiftet. Familjen bor nu i Örbyhus i Uppland, där August arbetar som handlare och senare som poststationsföreståndare. När August går bort 1913 blir Hulda ensam med 2 tonårspojkar. Några år senare flyttar de tillbaka till Ramsta i Sköldinge. Hulda bläddrar vidare i sitt fotoalbum. Hon ler när hon ser bilden på Elias och på den lille Tore som klappar gipshunden. En hund som väcker minnen hos oss, flera generationer framåt i tiden. Huldas mor Charlotta är en mycket bestämd dam med omständiga kvällsrutiner. Silverskrinet ska vara låst inför läggdags. Vardagssilvret ska räknas varje kväll. Käppen är som stöd, men används även för att knacka i golvet när barnbarnen blir för livliga. För Charlotta är det ett äventyr att bara kliva upp och sitta i en bil. Det går inte att övertala henne på en åktur. Hulda suckar och bläddrar vidare i Charlottas begravningsalbum. Hon blir full i skratt när hon ser släktbilden. Hennes Elias, Spelevinken, gör grimaser åt fotografen bakom ryggen på sin lillebror Tore. Det mullrar ut i världen. År 1914 bryter första världskriget ut och det blir allmän mobilisering i Sverige, landstormen. Även tonårspojkar, som Tore, får bära uniform och tjänstgöra i hemvärnet. Vem är denna brunögda skönhet? Det är Karin Wilhelmina Jonsson, som snart ska bli Huldas svärdotter. I Sparreholm träffar hon Tore. De 2 blir ett par i mitten av 1920-talet. Hulda är till sin läggning tyst och allvarlig. Hon är en utpräglad mekanisk begåvning. Om hon hade fått chansen idag hade hon säkert haft en framtid som ingenjör eller uppfinnare. Huldas första barnbarn blir Elias och Ellens son Lennart. Ellen hjälper Hulda med telegrafstationen och tar sedan över den. Snart blir det tillökning och Karin och Tore får sitt första barn, Nils Tore. Lille Tore tvekar inte att nypa sin farmor i näsan. Nästa barnbarn blir en flicka, Maj-Britt. En liten söderböna från Katarina Barngata. Tore har fått jobb i Stockholm och familjen bor där i några år. Karins föräldrar Emma och Jonte kommer på besök från Sparreholm. De får också bekanta sig med sina barnbarn, som bara blir fler och fler. De senaste tillskotten är Lasse och Ingmar, som föds sent i november 1933. Tore har nu fått ett nytt jobb i Eskilstuna och familjen har flyttat dit. Under flera somrar hyr de ett litet hus i Närsjö, strax utanför stan. Stugan ligger vackert på landet vid en sjö. Barnen får bekanta sig med både kor och hästar. Tore ger sig ut på grävlingsjakt. Här får barnen uppleva härliga somrar.
De vuxna slåss om vem som ska diska och får en härlig kräftskiva när barnen somnat. Familjen Gabrielsson flyttar igen, nu till Kalmar. Första boendet är ovanpå Ottossons affär. Senare ett hus på Borgavägen. Tiderna är oroliga igen och 1939 bryter andra världskriget ut. Redan 1938 avlider Elias, Huldas äldste son, Tores storebror. Tore blir inkallad och är ansvarig för skyddsrum på Milostaben. Hulda fortsätter att besöka familjen tillsammans med Karins föräldrar. Tore får nu begrava sin mor Hulda 1940. Under kriget är han inkallad i beredskap och blir borta från familjen långa tider. Familjen får i alla fall glädjas åt ett nytt barn, en lilla syster Kerstin, som föds i april 1943. Alla är stolta, och stoltast verkar killarna i patrullräven vara. Följande vinter är Tore med sin spark ute på isen och rastar familjens båda hundar utanför Berga udd. Plötsligt brister isen under hans sparkstötting och Tore med hundar hamnar i det iskalla vattnet. 3 unga killar ser det hända, försöker rädda honom genom att släpa en planka tillbaka. Isen är mycket svag och till slut lyckas man få upp honom med hjälp av brandkåren. Men då är det för sent. Hans liv går inte att rädda. Stackars Karin blir ensam med 5 barn. Den yngsta Kerstin är knappt 1 år. Tuffa år väntar familjen och alla får börja jobba tidigt för att hjälpa till med försörjningen. Som räddare i nöden kommer släkten Brolin. Maja Brolin är Huldas brorsdotter. Hon är gift med J.P. Åhlén, en entreprenör av stora mått. Familjen Åhlén hjälper Karin och familjen ekonomiskt. Historien kan bli så lång, men vi slutar här med Karin omgiven av sina barn. Tyvärr har flera lämnat oss, men släkten fortsätter att växa med både barnbarn, barnbarnsbarn och barnbarns barnbarn.